Rykten om stor affär mellan AstraZeneca och Bristol Myers Squibb och vd-avhopp i Sobi. Välkomna till dagens börsfrukost. Ja, det har blivit augusti och vi har ett börsmorgon, ett börsfrukost med lite blandade nyheter och som gäst har jag Jonathan Glass här med på min sida. Ja. Vi börjar väl direkt i den stora nyheten som kom igår med rykten från Financial Times att det eventuellt ska ske en fusion mellan Bristol Myers Squibb och AstraZeneca. Precis, och det här skulle då bli en fusion som hade gått till historien som en av de största någonsin. Det är ju AstraZeneca och Bristol Myers då. Astra, klart bättre av de här två bolagen skulle jag säga över tid. Och klart större va? Ja, klart större, nästan dubbelt så stort. Ser här på kursgrafen hur Astra har utvecklats mot Bristol Myers Squibb då på 10 års sikt. Man kan se Astra, ganska tydlig uppgång, stabil och stadig, medan Bristol Myers då har stått och stampat. Ja. Det är väl ganska många som ställer sig ganska skeptiska till den här affären, både beroende på regulatoriska saker och även affärsmässiga. De har ju liksom båda två egentligen starka inom cancerforskning. Ja, precis. Det är ju två då direkta konkurrenter inom vissa områden där de har stora läkemedelskandidater, som till exempel inom lungcancer där de konkurrerar om exakt samma patienter. Dessutom ska man ju då lägga till de regulatoriska problemen som du nämnde, där framförallt Storbritannien då troligtvis kommer ha svårt att släppa igenom den här affären. Ja. Eftersom det här hade varit ett tydligt steg för Astra att flytta sig från Storbritannien till USA. Precis, det spekuleras ju att en av anledningarna skulle vara då att man byter egentligen juridisk alltså härkomst också från att man byter från USA. Det här är ju, jag tycker det känns som en klassisk ballong man släpper ut och så får man se hur marknaden reagerar och vad man får för reaktioner från olika aktieägarhåll. Nu har vi Investor som är storägare kan man säga i Astra. De äger dock bara ett par procent men pengamässigt är det en väldigt stor investering för Investor. Det ska bli intressant. Det är ju ingen egentligen av varken bolagen eller ägarna som har varit ute och kommenterat det här i dagsläget. Ja, nej, och det är väl... Folk är ju lite skeptiska. Här har vi då en lista på några av de största M&A-affärerna, företagsaffärerna genom tiderna. Och längst ner ser vi Astra Bristol då, 133 miljarder dollar värderas Bristol Myers till idag. Hamnar ju nästan på den här listan och det är ju inte några affärer som direkt skriker framgång här. Om vi tittar på Vodafone 1999 som då går ihop med Mannesmann för över 300 miljarder dollar. Ja, nej men det är svårt. Den här extrema komplexa, det tar oftast lång tid att få igenom sådana här affärer. Så får vi se vad nästa besked blir från kanske någon av bolagen här. Vi får se. Vi har en del andra saker vi måste hinna med innan börsen öppnar också. Vi har ju haft en rekyl i oljepriset på grund av att Trump har varit ute och lovat nya förhandlingar efter att ha hotat med åtgärder som är värsta sedan andra världskriget i helgen. Så det är ju bra. Och i Asien så tappar börserna något då eftersom både Samsung och SK Hynix rekylerar. Ja, rekyl efter en rekordstark fredag får vi komma ihåg då. Då är ju Kospi-indexet var upp 18%. Ja, det var helt otroliga uppgångar. Sen har vi lite grejer som har hänt på Stockholmsbörsen med bäring på några av bolagen. Nordea Bank till exempel avyttrar sin NPL-portfölj med bruttovärde om 6,2 miljarder till Brock. Och den här transaktionen sker över bokfört värde och stärker deras kapitaltäckning. Men då till följd så får man en resultat att minska med 100 miljoner under kommande 12 månaderna. Det här är en ganska komplicerad affär där man säljer förfallna krediter till en annan aktör. Assa Abloy har förvärvat ett bolag från Gunnebo Entrance Control som har 670 anställda. Bolaget har huvudkontor i Marysfield i Storbritannien. Försäljningen av det här bolaget uppgick till 1,7 miljarder och de hade en bra ebit-marginal, men ändå så förväntas det här förvärvet initialt ha en liten utspädande effekt på vinst per aktie. Slutligen, Bone Support har fått besked om ersättningsnivåer från CMS gällande en behandling av skelettskador och blir därefter den omklassificeringen det enda och första behandlingen som har fått den här statusen om FDA godkänner de novo-klassificeringen i slutändan. Så det här kan vara saker vi ska hålla koll på, för nu har börsen precis öppnat och börserna öppnar
ganska starkt. De generella index är upp 0,6%. AstraZeneca, som är den viktigaste grejen, de backar faktiskt 4% på den här nyheten. Så det verkar inte vara som att marknaden ger tummen upp direkt. Nej, och det är väl den känslan man har fått här under morgonen, att marknaden inte kommer uppskatta en sån här fusion med det väl klart sämre Bristol Myers från Astras håll. Ja. Vi ska också nämna att Sobis vd har bestämt sig för att avgå efter att ha varit på posten i 10 år, och det gör han i slutet av 2027, och man har inlett en process som att hitta en ny vd. Den aktien är ner 2,2%. Assa är upp lite, kanske i linje med börsen mer. Boneport är upp 1,4%. På storbolagslistan så ser det ut som att Hexagon är vinnare med 2%. Men som sagt, den stora förloraren idag är Astra, och det är väl det stora samtalsämnet idag, antar jag. Ja, det får vi väl säga. Det är väl det och Iran-utvecklingen då. Men den har vi ju hört några gånger innan, så det är inte lika intressant och dagsaktuellt kanske. Det är fascinerande varje gång att marknaden tar det här som ett sätt att nu kommer det kanske en avslut. För att det är inte så att det var en liten reaktion på oljepriset. Det var ner 7% och är nere kring de låga 80 nu igen på oljepriset. Så att marknaden verkar liksom mottaglig för den här typen av kommunikation. Jag önskar mig verkligen att det skulle bli fred på sikt. Sen så tycker jag vi kan lägga lite mer energi på Sobi här, som backar ganska kraftigt nu, ner nästan 3,5% emellanåt. Ja. Har ju varit något om framgångssaga på börsen senaste åren. Ett av de bästa bolagen på storbolagslistan i år. Ett bolag där Astra däremot var ute och stoppade ett bud för några år sedan när Sobi hade ett bud på sig, och man fick helt enkelt nej från storägaren Astra. Ja. Det verkade ändå så att vdn skulle vara kvar ett ganska bra tag och försöka ha någon slags ordnad övergång. Så det verkar inte vara någon sådär kris som har startat bara över natten. Jag tänkte vi skulle kolla också på en agenda för resten av veckan. Även om vi i Sverige har avverkat ganska många av rapporterna, så kommer det några mindre bolag, men framförallt så kommer det väldigt mycket bolag i USA och Europa. Om vi tittar på idag, så är det väl då Palantir, ett spännande bolag, kontroversiellt bolag inom AI och i teknik, tech. Berkshire Hathaway. Spännande att höra vad de har pysslat med. Precis. Är det andra kvartalet utan Warren Buffett vid rodret nu kanske? Eller? Så de rör ju om lite ibland, säljer Visa, Mastercard, har köpt Alphabet, vilket har visat sig vara en superinvestering. Precis. Så det blir intressant att höra vad de pysslar med. Imorgon så kommer ju då Asmodee, det här brädspelsbolaget, Lundin Gold, Spotify med svensk koppling såklart. Caterpillar kanske får lite effekt på svenska verkstadsbolag. Det kan det. AMD är ju någon slags ytterligare temperaturmätare inom tech. Zalando. Ja, så har vi ju då stora på tisdag SpaceX första rapport som noterat bolag. Ja. Det är spännande att se hur utvecklingen går där. Precis, och där kan man verkligen konstatera att det här med andra servern har spelat ut. Alltså, man kunde teckna sig på 135, det var uppe i över 200, nu är det nere i 105 eller 108 och sånt där. Ja, precis. Och Elon Musk har varit väldigt tydlig med att det kommer nog inte vara några vinster och utdelningar här de närmsta 10 åren, utan det kommer att vara stora, tunga investeringar. Så man ska nog inte förvänta sig så mycket av att det kommer att ha stora positiva överraskningar så, utan... Nej, men det är väl om man kan visa att man växer intäkterna. Det är väl det marknaden får hoppas på här, även om... Och sen så onsdag, om vi går vidare, lite obesitat onsdag med både Novo och Eli Lilly. Ja. Stora läkemedelsbolag där också. Skandisk, det är ett bolag som har gått säkert 1000% eller något sånt där inom överhettade minnes... Många 1000%. Ja. Uber är alltid spännande vad de pysslar med nya robotaxis och nya tjänster. På torsdag får vi inflationssiffror i Sverige, och Yubico kommer här i Sverige. Annars är det lite utländska bolag. Rheinmetall har redan varit ute och snackat lite, tror jag, hur det har gått. Airbnb får vi lite en temperaturmätning på resandet. Och på fredag, då är det stora dagen för statistiken, för då kommer arbetslöshetsstatistik i USA. Den var ju betydligt sämre än väntat förra gången. Vi får väl se vad man kan bjuda på den här gången. Och så får vi Take-Two Interactive som är ett spelbolag, och sådana har vi en del på Stockholmsbörsen också. Och
där har de en stor lansering på gång, va? Ja, det är väl GTA 6 som folk har väntat på nu i jag vet inte hur många år. Men nu ska det väl äntligen vara på gång, tror jag. Ja. Inte tittat närmare. Exakt, kommer inte på det exakta releasedatumet där. Men det är väl Det kommer snart så. säkert att få också påverkan på konsolförsäljning och sånt där. Jag vet att hemma så finns det förväntningar om nya uppgraderingar på konsolerna för att man ska kunna spela GTA 6. Ja. Vad är höjdpunkten då? Om du fick välja en från veckan här som kommer. Alltså jag tycker det är lite kul med Berkshire Hathaway. De är ju liksom traditionella, men de har ju en näsa för att göra bra affärer. Jag var väldigt förvånad när man gick in i Alphabet, ett bolag som, precis som de gjorde liksom i Apple, där man tänkte att shit, de är sena på bollen, men icke. Så att det ska bli kul att läsa deras rapport själv då. Ja, men jag håller nog lite extra ögon på Eli Lilly, som ju nu har tagit de här obesitas-pengarna man fått in och nu blivit någon sorts motor för hela läkemedelsbranschen. Där man, det känns som man lägger flera bud i veckan och ingår stora licensavtal. Och det är spännande att se vad de gör med sin portföljbredde. Ja. Sen såklart Rheinmetall på torsdag också. Se hur försvarstrenden står sig och vi får se hur det utvecklas. Det var ju tråkigt med Novo Nordisk. Det var väl i fredags som det kom nya studiemissar i det bolaget. Och det får ju aktien att röra på sig 10%. AstraZeneca, vi måste nämna det innan programmet är slut. Den är alltså ner 7,6% på det här. Så att marknaden blir surare och surare när man tittar närmare på den här affären. Så det är nog inte säkert att det blir av med tanke på den här kraftiga nedgången. Det är ändå ett stort bolag, ett av Stockholmsbörsens största bolag. Ja, precis. Och då har de ju ändå backat ganska mycket senaste veckorna. Så det hade ju varit ett bättre läge att genomföra en sån här fusion för Astras del då för några veckor sedan när man stod några procent högre. Ja. Lite... Tummen ner initialt för affären i alla fall. Definitivt. Ja. Bra, tackar dig för det här medverkan den här morgonen och tackar er för att ni har tittat. 11:15 är vi tillbaka med Börslunch som vanligt. Välkomna då. Tack! Hej! Du vet väl om att vi på EFN ger dig ekonominyheter hela dagen, inte bara här i podden. Om du vill förstå vad som händer bakom rubrikerna är Finansmagasinet för dig. Här hittar du aktuella berättelser, skarpa perspektiv och förklaringar om börs, finans, näringsliv och ekonomisk vetenskap från några av Sveriges bästa skribenter. Just nu får du Finansmagasinet i 3 månader för 19 kronor i månaden. Prenumerera nu! Det här var en produktion från EFN. Tillfällig ansvarig utgivare Erik Emanuelsson.